Hello my friends, and welcome to this recording for my other expert account. I did stream my Michael account, went to make a minus 25. We're still in the lead on that account, which is perfect. Now we do have a very, very tough task. As you can see, all these people above, five players, do have tiebreaker on us, especially Beast Mode, that made an amazing minus 30 in the opening round. So it's going to be tough. Otherwise, the other guys has been playing a minus 25, but for some reason do have like a better score when it comes in the qualifying round, or having an albatross or something like that. So I'm going to play this one without sound. So have that in mind when you are watching. And I will tune in the end with some finished words about the round. So hopefully, I would say like we need at least a minus 26, 27, 28 to be able to bag a banner that I'm kind of sure about. So that is something that we of course going for, but everything needs to be perfect. So my friends, let's get to it and get in the hole.
Som har åt sin kraft och är extremt viktigt att man har balansen också. Och då är han
Thank you.
en la red de la fotografía de la tecnología. Si el momento instalado, que te llevas a la ciudad, se que no
chiaramente mi classico cambiamenti vengono in una nuova composizione di piano. Di Maria Spoli
things like a right hand, and then there is not a passing on my belief. Gracias.
det kan jag ha världens bästa spelare. Det är väl klart, men Lundsson har ju kort på det. Det är inte lätt att hitta med sig. Jag har inte sett honom för mycket yta av den här matchen. Jag har inte gjort det tidigare, men jag har inte sagt att det är tufft att förlita sig så mycket på en spelare. Ja. Han har det tungt. Men då har det ihop sig i VM. Han har inte en vidare straffbaset på sista nu. Han kan ju bäst i världen med en dörrens part. Nej. Att det är inte så svårt att besvara sig om man har det. Han har långt till mig. Och kan nog chansa lite mer om jag tror att säkra honom utanför det. Fast i Europa var det bra. Och då är Mbappé. Han har försvinner. För sina prestationer i hemlandet. Släpper vidare mot Maricano. Ja, det här är långt ifrån lokalet. Maricano vill ha hans på en spelare där inne. Vilken pass det jobbar på. Så smart, så känsligt. Svårt att säga live mot av varmen. Han håller in den mot i tid. Ja, han håller in den toppen. Han håller in den mot kroppen, alltså får den inte rätt lösa snabbt. Thank you.
timmar han sedan laget. Han bara spelar in. Vilken läge för sin fot. Som inte deltagit så mycket i spelet ännu. Nu är det med honom så blev de här inläggslägena intressanta. För han är väldigt snabb i luftspelet. Och visat det på några långa bollar upp innan han tagit en mot Amendi och bakom. Men han var tillbaka. Chantel som försöker lyfta in mot Mbappé, de skiftar lite positioner där mot Anders. Byter med varandra, ibland är det Mbappé som nu agerar spets. Och smyger in lite osett här i mitten. Från sin kant. Sen blir det på Amin. Har haft ett par riktigt farliga frisparkslägen. Ligger på åtta slår, en Mbappé går på djupet och dessutom har man in på två spelare i den argentinska backlinjen. Och jag tror att San Paolo även känner av att Rocco och Tagliafico lever lite farligt här. Kanske framför Rocco. Ja, så är det. Just nu så ser det lite tufft ut för Argentina. Speciellt också som de inte får igång sitt spel direkt. Lite riktigt på Messi. Och Maturino som är släppt på fint. Ändå ett samlat Frankrike. Så kommer Contino på ett stopp. En Mbappé till höger på målen också. En Mbappé. Han gör det bra. Men det är fint att få oss också. Tack en Pico. Men det är inte så mycket. Lugnt. Kök ska man bara och titta på den. Och det kan inte vara några fint. Jag har gjort en kompass. Men delar mig iväg nu på den här. Sen kommer det bli inläggt. Till Mbappé. Ser de för länge, men det känns med Anders och sätter han på ett ben. Nej då, missförstånd. Det blir en vacker hack i det målet. Andersson väljer Chilwell, även om det satsar bort ett ännu alldeles här. Någon annan, Dembélé, eller möjligen Demar, för Montelli. Men han måste ju tänka på vad han ser ut. Så vill ju folket ha en kreativ offensiva spelare, men med Mbappé så kanske det gör att Mbappé får lite mer frihet från sin halvkant, utan kan ge sig iväg och det som en extra fara. Och så spelar det igenom Manegra. Marcelano går framåt, det har han gjort många gånger i sin karriär. Ja, men hur man står där, det är en ganska tydlig situation där Argentina inte på en frispark. Hur man ska tänka spel på bollen, tyckte han. Då kommer nästa situation. Jag vet inte, ser vi Ibrahimo på planen? Ibrahimo och Roman Guerrero och Funtis. Okej. Det ligger spelet de senaste åren. Det var inte friska mannen. Ja, det är en... Wow! Så när man ser vad det är på Mario i Argentina. Det är en stor spel. Ja. Äntligen hemma, va? Mm, det är en stor spel.
spelare som nog inte är helt nöjd med förlustaten Salah som det just nu. Framförallt med speltiden som har återblivit. Just en åtgärd till turneringen. Det är fint nu. Vad sa du? Ja, bara du. Brun du är när man säger det dags väl så här. Bad, vila, lite käk. Och så bara missa mig hela kvällen. Du var... Jag hade den värsta dippen typ, när vi landade i Larnaca. Och sen när vi... Alltså vid vändningen där. Och sen typ när vi lyfte därifrån. Sen blev det lite bättre när vi kom igång med serveringen. Men alltså, Marcus, kollegan kom fram så jag han började inte till två gånger. Varför ja. Svarar ni inte? Alltså bara från och fram. Ja. Jag bara... Jag hade inte hört att det ringt. Jag bara, nu när du säger så har jag hört att det ringt. Men jag har inte kopplat i huvudet. Alltså fattar du hur trött jag är då? Ja. Jag bara, så att jag är typ egentligen inte fit for flight. Han bara, herregud. Han bara, nej det är det fan inte. Jag bara, alltså det här är inte så bra. Jag får inte flyga om jag är så. För det är så osmaxerat. Det går inte jag så mycket där. Liksom. Nej, inte när jag är där. Jag bara känner det sen. Jag har verkligen hört att den har ringt, men jag har inte kopplat till mitt huvud att jag ska svara i telefonen. Jag bara, men gud, vad knäppt. Ja, fy fan, det är jobbigt alltså. Jag såg ju typ såhär. Alltså jag somnade strax efter 8, så jag vaknade typ 9. Och jag kunde inte somna. Först var jag bara yes, jag somnade, sen bara fan, vaknade jag för, jag bara fan, nej, jag måste somna om och sen blir man så stressad för att man ska upp snart. Så jag bara, jag kan inte tänka på det. Vad sa du då? Ja, det var bra. Alla pratar med mig. Nej, jag tror att jag stänker. Ja, att det lär komma hem så att man får en sån riktig drygt. Men det var det man ville ha. Nej, vill jag inte. Men jag vet att du är så ung. Nej, jag känner mig inte så mycket. Ja. Det förstår jag. Svullen. Ja. Jag har aldrig sett mig efter en flygning. Det blir en liten... Åh, vilket mål! Vilket jävla mål! Skojar du? Jag ser igen.
Vilket jävla mål han gör. Förlåt att jag skrek. Det var så han la upp den och bara smackade dit den. Ja, vilket jävla mål han gör. Vilket jävla smäll han får få. Stillastående är han i princip. Fy fan vad sjukt bra. Ja, du menar stjärntecken då? Titta, nu börjar den komma. Vadå? Min bebis. Det är ingenting. Det är jättemycket. Nej, det är inte det för att du spänner ut och står och svankar. Nej, alltså nu är jag helt normal. Ja. Att du tycker du är svullen, nej. Alltså det som jag har sagt, det är en förolämpning mot nästan 99% av alla kvinnor. Nu spänner du ut. Nej, jag gör det. Jag gör det. Nej, alltså det här, nu drar jag in magen. Så här gör jag i vanlig fall. Kommer jag släppa ut den.
Nu har jag den så att det alltså jag orkar inte den fucking jävla great. Fyra fotbolls-VM 2018 svenska spel, betting online och i butik. Sweet potato fries från McDonalds. Volvo V60 mellan Fredrik och City Safety. Och Perfect Plus, asfaltbär från Beckers. Är disken fortfarande brett när maskinen är klar? Din solglans ger 100% bättre torkning. Och med antifuktsystemet ser du i vårt diskmaskiner. Blir disken så torr att du får hitta nya användning för kökshandduken. Låt Finish Bordglans och vårt diskmaskiner med Zeolit torka disken. Under långa arbetsdagar litar jag på att Sean vill lära dig studier och ta hand om affärer. Även om jag står i timmar känns inte trötta. Sean vill lära dig studier med stöd, stödstämpning och ventilation. Oavsett utmaning, för att bli bäst måste du hela tiden bli bättre. Gillette Fusion 5, med en ny plan för bättre antifriktionsbolag. Jag kan inte bara känna. Gillette, the best you can get. En gång, när du nästa gång åker till återvinningen. Inte åker till återvinningen, utan någon helt annanstans. Skåda super. Tänk längre. Skulle. Simply clever. När brevet som är krupa från tidblodet var svår att sätta på. Blodet som nu har fram förspridning på Fiction Pants när finalavstånd är lättare att ta på. Och omsluter din väg i sin fjäder utan en hyckel. Som gör din väg i sin superhyckkänsla med den här förspridning på Fiction Pants. Och mycket ska utslöja. Mamma, diskmedel till slut. Jag vet inte, jag har inga frågor i brevet. Klockan ska lyfta. Jesu mun. Oj, vad det är allt. En droppe jäst räcker längre. Mycket längre än den näst bäst säljande varumärken. Så att du sparar pengar. Yes, Sveriges dyraste diskmedel. Nu är det sommar på Sova. Och årets största rea här. Under halva priset på en kontinentalsäng från Nyarbetet. 15% på Tempurs unika sängsortiment. Och upp till halva priset på utvalda tillbehör. Välkommen till Kigen på Sova. Sol- och tvättmaskin från Whirlpool. Tvätta in sommaren med en sprillans ny maskin som är prissäkt med hela tusenlappen.
Välkommen till Eron.se eller din närmaste butik. När det gäller smärta finns det en produkt som är lindring där du behöver. Prova Ipren. Ipren lindrar smärta och inflammation. En vanlig orsak till smärta. Ipren läser stöd vid små lättabsorberade partiklar som färdas till platsen för smärtan och börjar verka redan inom 30 minuter och ger långvarig lindring i upp till 8 timmar. Ipren lindrar huvudvärk, muskelvärk och mycket mer. Prova Ipren. Finns på apotek och i dagligvaruhandeln. Love Island Fun kommer snart på TV4 Play. Sätt dig också. Sommarkrysset blir en stjärnspäcka på lördag med en i soffan. Krista hem semestervägen. Det står 1-1 mellan Frankrike och Argentina. Kvitteringen, den här från Angel Di Maria i den 41 minuten kan man se om och om igen. Det är hög och stor briljans på det här. Ja, det är en snusande mål och helt stillastående från 26-27 meter dagen på en rättsenbra träff kan man säga. Den sitter perfekt i krysset. Ja, precis. Annars är ju första halvlek, Frankrike var ju lite tydligt bättre än så ser ju ut. Men sen efter att man kommer över i 13 minuten för att sen så vänder man på hem liksom och försvarar sig och går på kontring. Man har ju duktiga kontringspelare med inte minst med Mbappé, men man blir så jättelåga och då Frankrike bjuder in Argentina för lugn och ro i passningsspelet. Men du var inne på Mbappé, han har ju verkligen visat sin briljans. 19 år gammal är bara. Ja, det är helt otroligt. Alltså, den tekniken han har tillsammans med sin speed, den är exceptionell. Vinner bollen här, han är snittad upp till 34 km i timmen. Här ökande sista, då han 39 km i timmen. Petar förbi och snackar Rocco som tror att de är riktigt tag i handen så ingen fara. Men han var knappt i lön mitt i straffområdet. Solklar straff därifrån. Men 39 km i timmen på ett som maxhastighet, det är rätt så högt. Lisman, inga tvivel där. Vad är det som har stått där? Sen har jag också en frispark att titta på och springa in bakom. Nästan lite så här amerikansk fotboll. Han tittar på quarterbacken och så kör han händerna och håller alltid på stopp på honom. Så han är otroligt fart och smart med sig sina löpningar. Så att han är jätteimponerad av honom. Högklass på hela den första halvleken. Och riktigt högklass på det här kriget från Angel Di Maria. Andra halvlek ser ni strax här i TV4 på Sibos och Dalit efter Messis halvlek. Visste du att den här lilla granen hjälper klimatet när den växer? Medan den växer renar den luften och när den växer klart kan det användas till klimatsmarta saker och material som ett alternativ till olja och plast. Svenska skogen, här växer framtiden. En sommare på Dressmanning här. Från 99 kronor har vi fått en urvalad t-shirts i snygga färger och tryck. Ikea från 159 i sommaren Sverige av Tum och Harvey Boomer. Shorts från 299 med bekväm passform. Och kortkärmande kokor för endast 199 kronor. Dressman. Du vill få saker köra någonstans. De andra har bil, tid över och kan hjälpa till. Voilà! Titta på det. Hälsa om du vill. Saker köra dit du vill, när du vill. Titta! Jag tror att det är det. Ja, men det är ju VM. Alla mina lag förlorar. Det är ju bara 4 år kvar till nästa VM.
Vill du inte ha halva klockan? Vill du halva din vinst? Nej, halva din vinst. Okej. Du sa växeln.com. Nu skapar Brygg framtidens lån för dig som lever i tidmobilen. Samla dina lån och krediter i Brygg-appen. Klicka för att pausa uttalning. Tryck och ändra din månadskostnad. Swipa för att utöka ditt lån. När, hur och var du vill. Ansök nu. Brygg som en bank borde fungera. Fyra fotbollsdrängar med kille. Oavsett utmaning, för att till dess måste vi hela tiden bli bättre. Direkt Fusion 5, med nya och förbättrade attitudsblad, rakt ner på knappt känna. Direkt, the best man can get. Jag tänkte, vad gör man på lördag? Visst. Nu är det till den nordiska bredbandsbolaget ett. För att alla är bättre tillsammans. Om du får hjälpa dig med något. Om du får hjälpa dig med något. Men sluta nu med dessa jävla grejer. Jag fattar inte alla av helvete. Thank you.
mellan Frankrike och Argentina i det första åttondelsfinalen i det här världsmästerskapet efter första halvleken imorgon 19.00. Då är det Kroatien mot Danmark som gäller. Det är fyra och Simon som är platserna. Nu dags för andra halvlek mellan Frankrike och Argentina. Jesper Andersson, hur är det? Det är ju intressanta bilder när man ser de här argentinska spelarna. Det har blivit framför handligt. Och det är som tar sig de här på snack. Det kan man undra. Ja, det kan man undra. De har ju verkligen fått chansen att ta sig in i matchen. Lite mer pass. Det var lite för pass i Frankrike. Och där har Argentina frist in och så tippar det här målet. Eller tog målet då. Jag har ju sett att Messi gjort det innan också. I tidigare matchen samlat laget. Ja, de menar. Hur gick senast? Sin avgörande genom Rocco. Men Anders kunde säga som så att vi såg en spelare i den här gruppen som inte spelade som han. Ja. Det såg som om det var fast i det. Sen när jag kliva in och sex där sen. Det blir på bas. Det vet jag att Rocco låg i riktigt farlig till med en varning och det var nästan på att hålla på sig en varning till. Precis. Det är också han som får kliva av. Men det är just säkerligen för den här tvivelaktiga försvarsspelen och risken att åka ut. Så att han kan inte träffa en sån Rocco. Men vi kan ingen chans av San Paoli och hon ska träna hela. Nej. Han är med i under 20 minuters spel på Klammarna. Vi spelar som fattiga här, så vi inte har några vanligare. Men man möter ett sånt som en mappé.
vilken vändning på den här matchen och vilken vändning av Leo Messi i det sista målet som kommer in målen med den här målen. Det är bra som en bästa plats och det är lite grön. Alla har gått med och sett till att man går. Går bara i vandringen. Och så är det en bra som gör det igen. Det är bra som en bästa plats och det är lite grön. Ja. Man kan aldrig göra det här sitt just nu när man är viktigaste. Vi första i landslagsbörjan. Sedan juni förra året. Yes.
så tycker jag att det är för mig den här tappen långt på vann.